Jag tänkte klämma på en squishy, berätta om min rollspelskaraktär och visa upp min nya 3DS XL. Det och mycket mer i dagens avsnitt av Stellan-bloggen! Hej alla söta och välkomna till avsnitt 252 av Stellan-bloggen, ja! Idag är det tisdagen den 9 januari 2018! Woho! Jag har en squishy som ser ut som en bläckfisk. Och nu ska ni få se när jag klämmer på den. Såg det ut när jag klämde på min squishy för att ni kanske märkte att den var lite fläckig och hade lite sådär den var inte perfekt, så då fick jag den. Det är en av fördelarna med att jobba där jag jobbar. Okej, jag har spelat Dungeons and Dragons med några kompisar senaste veckorna, månaderna, ett tag. Och Peter, som ni har träffat, är vår spelledare. Och så är vi vi är fyra stycken. Nu ska jag se här. Ja, vi är fyra stycken. Och jag tänkte berätta lite om min karaktär i rollspelet. Jag spelar som en Lightfoot Halfling Bard. Och det innebär alltså att jag är väldigt kort till växten. Hon heter Syltina, vilket är ett namn jag har kollat upp att det är ett halfling-namn. Så det är ett officiellt namn, jag tyckte bara att det var ett väldigt gulligt och fint namn, Syltina. Och att hon är en bard innebär att hon uppträder som en underhållare på olika värdshus och sådär. Och självklart så har jag kommit på bakgrundshistorien själv, men utgått en hel del ifrån vad som kan tänkas vara logiskt för en halfling Lightfoot Bard. Och Lightfoot innebär helt enkelt att Syltina är väldigt kvick och smidig. Hon är helt enkelt lite akrobatisk så där, vilket kommer till användning. Så är det. Syltina är inte stark. Syltina är tål inte jättemycket stryk. Men Syltina har väldigt stark övertalningsförmåga. Och Syltina är dessutom väldigt charmig. Eller ja, Syltina har en hel del karisma. Syltina har väldigt bra koll på saker och ting. Hon har väldigt stor kunskapsbas baserat på att hon har levt mer eller mindre på gatan större delen av sitt liv. Hon har en ganska mörk bakgrundshistoria som är lite sådär, hon vill inte prata om det. Men hon vet många saker och det använder hon till sin favör. Men hon är inte speciellt, vad ska man säga, hon är inte så bra på att dra slutsatser. Så när hon försöker använda sin information så slutar det ofta i att hon improviserar. Och hon har lärt sig att det funkar ganska bra att bara köra på improvisation helt enkelt. Så det är Syltina. Och sen så är vi två barbarer och en typ av trollperson. Lite magiker sådär. Och jag tycker att det är fantastiskt roligt att spela Dungeons and Dragons. Vi har varit ute på äventyr. Det började med att vi höll på att få spö av ett gäng fladdermöss. För att vi var väl kanske inte helt förberedda på vad som komma skulle. Sen så har vi äventyrat en hel del. Varit ute på massor av äventyr, varit i olika städer och sådär. Igår så hade vi ett äventyr där vi kanske testade vår moral en hel del och det gick kanske inte helt okej.
Vi bröt oss in hos ett gäng drakvarelser och mördade en massa. Jag mördade ingen. Jag har inte mördat någon. Jag har bara försvarat mig och helat mig själv. Alltså försvarat mig i form av jag blev attackerad. Så jag har inte attackerat någon. Så mitt samvete är inte helt rent, för att jag har inte försökt stoppa de andra från att göra hemska saker. Det är en lång historia, men jag känner att vi som grupp växte efter gårdagens session, för att vi fick se helt enkelt hur långt vår moraliska kompass, eller ja, var den pekar, så att säga. Så det var min rollspelskaraktär Syltina, och jag kommer berätta mer om Syltina längre fram, för vi träffas regelbundet och har små äventyr. Så nu är Syltina level 2. Så Syltina kan nu lite fler trollformler. Syltina har en del sådana. Hon är bra på att åkalla magi. Mycket genom instrument och så, för att hon är en bard. Så är det. Och till sist, min nya 3DS, eller ja, min new 3DS XL, SNES Edition. Så ser den ut. Ja, nu gick den igång. Ja, det är i alla fall en specialutgåva av, oj vad det glänser, av Nintendo 3DS helt enkelt. Och det här är New 3DS, så den kan läsa Amiibo-figurer. Jag tror jag har visat sådana tidigare. Och den anpassar 3D:n efter var ditt huvud är i förhållande till skärmen, vilket är skönt. För jag älskar ju 3D. Jag tycker det är en härlig grej att kunna se djup i skärmen. Så jag gillar den, för att jag växte upp med Super Nintendo. Så för mig är det här ett självklart val. Jag hade egentligen tänkt att köpa en rosa, för att jag är jag. Men det blev inte så, för att Super Nintendo-versionen var väldigt fin. Så är det. Den matchar också min SNES Mini, som jag tror att jag har visat. Jag antar att jag visar den. Om jag inte har det så kan jag visa den i ett senare avsnitt. Hur som helst, hur mår ni? Jag hoppas att det nya året funkar bra för er. Om inte så får ni gärna berätta, så vet vi vad vi andra kan försöka undvika. Utöver det så har jag en hel del jobb framför mig, och annars så är det inte sådär jättemycket just nu. Jag spelar ett spel som heter Slime Rancher, som är jättesött och gulligt och mysigt. Det finns till Steam. Jag spelar det lite för mycket kanske, men det är härligt också att kunna fastna i ett spel och verkligen spela det nonstop väldigt mycket. Och det går ut på att du har en farm där du har slemblobbar av olika sorter som du matar med morötter och rovor och allt möjligt. Och då deras bajs säljer du för att få pengar till att köpa nya grejer. Ni hörde mig rätt. Och det är jättekul. Kolla upp Slime Rancher om det låter minsta lilla roligt. Det är väldigt roligt. Jag tycker det är jättekul. Det tycker jag ni ska kolla upp. Så, Slime Rancher. Min rekommendation. Okej. Men tack för att ni tittar. Ni är som alltid söta, fina, vackra, underbara och mysiga. Och vi syns i nästa avsnitt av Stellanbloggen!